Får pappa lukta? Det luktar gott. Gott det luktar. Men det bara man hade fast kläder på jag bakar dig. Ska pappa också ha förkläde? Måste man ha när man bakar. Alla bilder på man på sig. Det är tungt. Får pappa äta pepparkakorna sen? Pappa får smaka. Du får bara en här. Du får bara liten. Var liten. Så, nu kan du snart göra en pepparkaka där, gumman. Ska mamma ta lite så? Nej.